I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark. Ibland har han dåliga avslut. Ja, men tre. Ja. Han är inte bättre än så. Inte en chans. Om jag hade hört något sånt så hade jag blivit skiträdd. Ja, den ena kan ha varit en uggla, men den andra det var ett fnissande. Det är skitsnack. Du har inte en aning om var vi är! Ja, det är lugnt, jag vet ingen fan var vi är! Skitsnack! Och även om det skulle vara vilse, det är ingen fara! Det är väldigt svårt att förbli vilse nu för tiden. Vad fan är det för något? Är det djur? Jag tror inte det är ett djur.
fotsteg. Hallå? Hallå? Jag bryr mig inte om vad det är för något. Ja, vi drar bara hem. Vad fan tror du jag vill då? Okej. Vi går nu. Fan. Spring! Fan, är det för någon? Singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place.
come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Dancing in the rain, yeah, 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 yeah. I'm happy again. I'm singing and dancing in the rain. Singing in the rain.